Jag sa förut att vi hade fyra alternativ och de här nummer 1, 2 och 4 innebär ju att vi intuberar patienten i spontanandning och vi har en bibehållet tonus i munhålan. Det är tre säkra metoder. Ibland funkar inte det och då måste vi söva patienten. Trots att vi kanske inte ville det från början. Då kommer vi in på det här tredje alternativet. Generell anestesi, laryngoskopi. Trots att patienten är svårt sjuk och har ett hinder. Då tänkte jag bara fundera lite grann på här. Vad är det som är viktigt när vi söver en patient? Och då måste man tänka efter hur anatomin är konstruerad hos oss allihopa. Om ni tittar till vänster här i bilden så visar det näskaviteten, övre delen av kraniet egentligen, som är uppbyggt av ett skelett som stabiliserar strukturen. Längst ner, det vill säga till höger på bilden, lungan, där finns ju ett broskskelett i larynx trachea som också håller uppe luftvägarna. Men i mitten däremellan, orofarynx, hypofarynx, har vi mycket mjukdelar och där har vi ofta problem. Dessutom är det så att hypofarynx är det stället som vi har svårt att komma åt och vi måste ha ett laryngoskop. Så det här mittenpartiet är uppbyggt av mycket mjukvävnad och där finns ofta patologi. Då kan man fundera på hur det där beter sig när man söver en patient. Om vi tittar på den här bilden som åskådliggör ungefär samma struktur, nämligen näskaviteten till vänster, larynx trachea till höger och svalget i mitten. Om vi då har en svullnad eller tumör eller någon form av volymsökning i mitten så kommer mjukdelarna att komprimera och förtränga luftvägen. Och det är oftast så patienterna beter sig när de kommer på akutmottagningen med ofri andning. Så här ser det ut när man spontanandas. Det är små tryckgradientskillnader mellan yttersidan och lungan. Det är en liten spalt men patienten klarar det. Det finns olika sätt att söva. Om man tittar i skolboken så står det ofta inhalationsanestesi och det bygger på en gammal idé som egentligen härstammar från sövning av epiglottiter. Nu pratar vi vuxen anestesi och övre luftvägshinder. Om man startar inhalationsanestesi till den här patientgruppen så kommer man sannolikt att få svårigheter. Det beror på att om ni tittar i mitten här så ser ni att de mjukdelarna kommer att tappa tonus när patienten börjar somna. Tryckgradienten ökar och patienten får ett större andningsarbete. Luftspalten minskar och det blir svårt att ventilera. Dessutom är det svårt att fördjupa anestesin eftersom patienten andas sämre. Och i värsta fall så går det så långt så att anatomin kollapsar. Det blir en stor tryckgradient mellan patientens lunga och yttersidan och patienten kämpar för andningen och anatomin kollapsar och det kommer varken gå att söva ner eller att väcka. Detta ska man inte ge sig på. Vad gör vi istället då? Jo, vi använder intravenösa medel. I dagens läge är det propofol, den absolut bästa drogen att i lagom hastighet söva en patient. Sen ska vi prata lite grann om vad som är lagom hastighet, men principiellt så blir det så att vi motverkar kollapsen i orofarynx genom att lägga på ett litet övertryck på utsidan och få en tryckgradient ner mot lungan. Det vill säga spalten som är den kritiska delen här som ni ser i mitten kollapsar inte utan den bibehålls. Om vi nu ska söva patienten, vi ska ge generell anestesi till den kritiskt sjuka människan. Vi har tänkt igenom noga, vi har dimensionerat oss med teknik, personal, assistans, kollegor, men vi har ändå valt detta. Då finns det principiellt tre olika sätt att söva patienten. Jag går igenom alla tre. Det här är som jag kallat A, det är inhalationstekniken. Vi har pratat om det lite grann innan. Praktiken så innebär att vi preoxinerar ordentligt. Vi kommer, vare sig vi vill eller inte, få en långsam induktion på grund av den smala spalten. Det finns risk för kollaps. Det är dålig styrbarhet. Det är en svår teknik. Det är riskabelt. Mitt förslag är att överge den här tekniken och välja något av de två följande sätten som jag kommer att presentera. Intravenös teknik. Det finns
en variant som jag kallar för B och en som kommer att heta C. Nu tar vi den första varianten och där är det intravenös anestesi som går snabbt. Propofol, relaxation så fort som möjligt. Effekten blir efter preoxinering förstås som vanligt. En snabb induktion, minskad faringstonus, vi går snabbt över till övertrycksventilation. Och vi får en pipeffekt som öppnar resistorn i faring. Så vi får lite ökad FRC och vi kommer snabbt till ett djupt anestesistadium och vi kan manipulera anatomin. Detta bygger då på att vi är vana och säkra på att vi kan ventilera och eller intubera patienten. Varianten C som är relativt nyligen beskriven egentligen, det är att man använder samma drog, propofol, kanske tillägg av ketamin, men man ger den väldigt långsamt och man får en helt annan effekt hos patienten. Vi preoxinerar som vanligt, vi kan assistera oxineringen med Optiflow-teknik. Vi ger en långsam induktion, väldigt långsam. Och det gör att man får bevarad spontanandning. Man får relativt bra faringstonus kvar. Man kan sänka patienten långsamt i anestesidjupet, sätta ner en svalgtub eller en näskantarell. Vi kan spraya larynx, försiktig laryngoskopi. Vi har fortfarande spontanandningen kvar. Vi har en oxygenering hela tiden via näskaviteten och man kan instrumentera patienten allt mera, men det måste gå långsamt. På den här bilden så finns en graf som beskriver hur man använder propofol med TCI-teknik. Och om ni tittar på bilden här så är det en kurva som visar koncentrationen i effektorn, det vill säga hjärnan, kalkylerad förstås. Och så har vi koncentrationen här stegvis i den kalkylerade plasmanivån. Om vi börjar här nere vid tiden 0 och ställer in pumpen på till exempel 3 mikrogram propofol, så vet ni att det tar väldigt tid innan man somnar. I det här fallet så tar det ungefär 4 minuter. De har fått upp en koncentration så att patienten börjar somna. Under tiden har effektorkoncentrationen gått från 0 till kanske 1,5 eller 2 och då somnar patienten. Nu väntar vi tills skillnaden mellan inställd plasmakoncentration och effektor är 1 mikrogram. Först då stegar vi upp med ytterligare 1 mikrogram. Så ni ser en väldigt långsam stegring. Där kan man sätta in en svalgtub eller en nasofaryngeal tub. Det har tagit 7-8 minuter. Vi stegar långsamt upp och när vi kommer hit upp, då har alltså effektorkoncentrationen nått 5 mikrogram, vilket är ganska mycket. Och vi har hela tiden bibehållen spontan andning. Nu är vi uppe i 12-13 minuter och det kan ta upp till en kvart innan patienten sover. Det här är en speciell teknik, men den är användbar och man måste naturligtvis ha tränat på det innan man ger sig på det på den kritiskt sjuka patienten.